Hej på er, Thomas Ravelli var det här, stolt ambassadör för hjärtuppropet. Jag vill tipsa alla typer av föreningar i södra Sverige om en fantastisk grej. Det här projektet som Sparbanksstiftelsen Kronan och Swedbank har initierat i samarbete med oss på hjärtuppropet. På stiftelsens hemsida kan föreningar ansöka om en HLR-utbildning. Och när representanter från föreningen har genomgått utbildningen får de en hjärtstartare. Hjärtstartaren ska sättas upp utomhus för att vara tillgänglig dygnet runt och öka hjärtsäkerheten. Ett 30-tal föreningar kommer få ta del av detta i år och sista ansökningsdagen är 1 december. Men vänta inte utan ansök redan nu. Först till kvarn. Lycka till!